Hej, jag tänkte i denna videon prata lite om Git och GitHub. Eftersom detta är teknologier som vi behöver använda oss av när vi jobbar tillsammans i större och mindre projekt. Det tillför väldigt mycket kontroll över filerna i ens projekt. Git kan man säga är klistret som håller ihop alla filer i ett projekt. Men det kommer också ihåg olika tidpunkter av filerna, vilket innebär att när vi gör förändringar på kod eller på filer så får vi en historik på alla förändringar vi gör, som också innebär att vi kan gå tillbaka i tiden och hämta saker som kanske funkade. Låt oss säga att vi skriver lite kod och så introducerar vi nya buggar i den koden. Och vi vill gärna ha tillbaka den gamla koden som fungerade. Git är verktyget som, om vi sparar med Git, kommer ihåg de här förändringarna som är gjorda på den här koden och som då möjliggör att vi kan gå tillbaka i tiden och hämta det som en gång fungerade. Så Git kan man säga är klistret som håller koll på alla filerna i ens projekt. GitHub, å andra sidan, det är en tjänst som Microsoft tillhandahåller nu för tiden, där man kan ha sitt konto, där man har sina projekt upplagda, men också där man delar med sig av projekten emellan sina olika användare. Så låt oss säga att vi har ett projekt där vi är 10 stycken personer som jobbar tillsammans. Då har alla användare en GitHub-profil och kan således en av användarna skapa projektet och dela med sig det till de andra användarna. De andra användarna kan då hämta hem det här projektet, göra förändringar på det här projektet och sedan spara de här förändringarna till det hela projektet. Så GitHub tillåter användarna genom att använda sig av Git att jobba tillsammans på ett effektivt sätt där alla kan jobba enskilt men också tillsammans. Och GitHub då är en hemsida, tjänst som också man kan ladda upp alla filer i projektet till så att alla kan jobba på det tillsammans. Och Git kan man använda individuellt och GitHub använder sig av Git. Så kort beskrivet, Git och GitHub. Och vi kan se här på hemsidan Git så har vi det senaste om Git och här kan vi också ladda hem Git så att vi kan använda oss av Git på våra datorer. Och GitHub, det är då hemsidan där vi kan skapa vårt konto, där vi kommer ha och dela med oss av våra projekt och vår kod. Yes, tack så mycket.